Hej YouTube och välkomna till ytterligare en sen natt, i alla fall när jag spelar in detta. Det börjar bli läggdags för mig här, men jag kunde inte riktigt sova än så jag ville göra en liten video. Mest för att hålla upp den här lite farten av att göra videos, för det är roligare när kanalen är aktiv. Det är roligt att se att folk tittar och så därför så kändes det som en bra idé att göra en video trots att jag är trött. Idag så hade jag tänkt prata lite om en webbsida. Det här är en webbsida som jag har besökt förut och läst serier. Det är helt enkelt en webcomics hemsida med olika typer av serier. Och jag upptäckte när jag besökte den här sidan nu, för jag håller på att läsa en serie och jag ska visa lite från den, att jag har ju faktiskt varit på den här sidan förut och läst en del. Men sen så tappade jag helt bort den. Men så rekommenderade min vän Kalle en serie. Den serien vi ska återkomma till snart. Och då blev det så att jag började inte bara läsa den serien, utan jag återvände liksom till sidan helt och hållet. Och hittade massa serier som jag blev fascinerad av. Så att, men vi ska kolla på sidan framförallt först och främst. Så vi ska klippa över här till den andra, vad heter det? Ska vi se här. Så är vi i det här läget istället och se serien, sidan. Och det här är alltså webtoons.com. Jag lägger adressen här nedanför i informationen också, eller i informationen, ja. Och här finns det massor med serier som uppdateras då på veckobasis. Och här kan man då söka på genre om man gillar sci-fi eller zombieserier eller fantasyserier eller vad som helst, så finns det otroligt mycket spännande att läsa här. Ska vi se här. Och den serien som vi först och främst ska till här nu då, det är den här serien som heter Space Boys. Och det var den här serien då som fick mig, eller som Kalle rekommenderade och som fick mig tillbaka till sidan. Och jag har läst cirka 20 episoder på den eller någonting. Och den är otroligt fin i stilen. Vi ska ta upp den här så vi kan bläddra. Det här är första episoden, så att vi spoilar bara lite här från början och inte så mycket mer. Och det är ganska kul den här layouten här då och läsa på det sättet, att man då scrollar, att man bara scrollar neråt och läser den. Så det blir ett annorlunda sätt att läsa. Så ja, vi gör så där. Så här finns det då massa serier i massvis med olika genrer, och jag tycker att man ska kolla in sidan. Jag tycker framförallt att man ska kolla in Spaceboy. Jag länkar den serien här nere också. Och jag ska visa några till serier här som jag har hittat. Några som heter Dr. Frost, Catharsis, Girls of the Wild, Let's Play, vad heter den? Sub-Zero. Och så går vi tillbaka till första här, och här kan man söka här då på olika serier, så hittar man någonting så här. My Succubus Girlfriend, Midnight Rain, kan man gå in på Slice of Life här, man kan gå in på Fantasy. Då ser man lite populära, man kan klicka More, och man kan söka på massa zombies exempelvis, är ju väldigt populärt nu. Det finns massa serier där.
Jag tror till och med, man kan söka på popular, det här är ett bra sätt att hitta lite serier som man vet som verkar liksom intressanta. Och vi fantasy, romance. Okej, här sorterar de tydligen efter genre och sånt också. Discover var väl det vi var inne på. Massa recommended. Man kan söka på de olika dagarna och se vilka dagar de olika kommer. Så idag är vi på söndag, då vet man att det är nya av de här. Det är helt enkelt en magnifikt bra sida med mängder med serier. Så bara genom att klicka till på eller klicka sig in på den här sidan och kolla det som ser intressant. För min del är det ju så att det är ju väldigt ofta stilen på hur den är tecknad som jag faller för. Tycker jag att det verkar vara en kul eller en snygg och intressant stil. Så börjar jag läsa. Men sen när man har fallit för stilen så är det ju givetvis om serien är bra som får den att fortsätta. Så då skulle jag säga att man åtminstone ger det någon liksom, man startar här. Okej, den här verkade bra, ser väldigt snygg ut i stilen. Väldigt snyggt tecknad. Och så läser man ett par stycken och ser om detsamma vi gått på Midnight Rain. Ska vi se, får hoppa till episod 1 här bara. Nej, vi tar någon annan. Unordinary tar vi. Så tar vi episod 1 här. Det var tydligen någon prolog också. Och så ser man så här. Ja, stilen ser fin ut. Och sen så läser man My Giant Nerdy Boyfriend. Det finns ju hur mycket som helst där. Så vi så här. Hoppa på Introduction. Här var det kanske en stil som kanske inte passade eller som passade riktigt mig, men vi ser, vi tar okej, det verkar vara med. Nej, den får ryka exempelvis. Let's play, så vi ser på den. Ja, det verkar vara en gaming-serie i alla fall, så då får den överleva tack vare att det är en gaming-serie. Jag tror ni förstår konceptet. En serie eller en sida med massa serier. Och det här är ju fantastiskt att både läsa på datorn, läsa på surfplattan innan man ska sova. Så gå in på den här sidan och bara utforska allting som finns där och ni kommer säkert hitta mängder saker som, alltså jag bara sitter och stirrar på sidan för det dyker upp så mycket intressant här som jag bara sitter och tittar och ser tusen serier, eller tusen serier är väl att överdriva, men jag ser massa serier. Jag hittade någon här nu, ska vi se här. Det var någon fantasy-serie som hette To Be or Not To Be a Dragon. Jag vet inte, jag läser ett par och ser. Den här videon handlade främst om sidan. Nu ska jag läsa igenom de 5-10 första episoderna på massa serier. Jag rekommenderar Spaceboy så länge. Läser jag många fler som jag tycker är intressant så rekommenderar jag säkert dem i framtiden. Viktigast är att du går in och kikar på sidan. Tack för att ni tittade. God natt. Hej då.